Veckans sparpodd, där snackar jag och Frida om inflationen. Vad är det som händer? Hur får det påverkan på både börsen och ekonomin och inte minst? Varför det kan vara bra att ha ett extra öga på just inflationen under nästa år? Hur agerar spararna i den här lite lätt turbulenta börshösten? Och inte minst då, vad händer på politikens sida och vilka effekter får det för spararfrågor? Allt det här och mycket mer snackar vi om i veckans podd. Nu kör vi igång. Hjärtligt välkomna Sparpodden, ny vecka, nya möjligheter på börsen. Hur är läget med dig, Frida? Ja, men det är bara bra, tycker jag. Det är kallt ute. Det är jättekallt och elpriset slår i taket. Annars så tycker jag att det är bra. Ja, det var den känslan också. Det är måndag den 6 december när vi spelade in där. Det var otroligt friskt. Ja, men det är ett sätt att se på det. Tycker jag. Det är friskt ute. Elpriserna, vi hoppar in på den direkt. Det är ju alltså rekord. Rekordhöga priser. Någonsin, va? Ja, men det är det ju. Och det har ju flera orsaker. En är ju att så här, vårt elsystem i Sverige är väldigt tätt sammanlänkat med det i Europa. Och i Europa så är det en tydlig gasbrist framför allt. Man har stängt ner kärnkraft och sen har vind- och vattenkraft inte kunnat svara upp. Det är, så ser det ut för oss i Sverige, så att vädret har inte varit gynnsamt heller ur det perspektivet. Så det är liksom flera olika delar i det här. Men för oss konsumenter så känns det helt enkelt när en dusch kostar, ja, vad är det, 30 kronor istället för 3 kronor ungefär. Oj då, ja, man får se till att duscha lite mer sällan. Ja, men exakt. Och sen ska man ju, för det där kan man ju läsa ibland i tidningar, att Sverige exporterar el. Och då kan ju det verka väldigt konstigt, just eftersom vi har de här pristopparna. Och det beror på att Sverige har ett elöverskott, men inte vid vissa tidpunkter. Vid vissa tidpunkter har vi ett underskott, samtidigt som många liksom, alltså, det är ju efterfrågan och utbud. Många ska helt enkelt konsumera mycket el samtidigt. Då får vi ett underskott. Då blir det de här pristopparna. Exakt. Och el är ju en sån sak som behöver vara i cirkulation. Det går inte att lagra. Det finns ju batterier och så vidare. Men du kan inte lagra batterier för ett helt land. Vi har mycket produktion i norr. Mm. Extremt mycket förbrukning i Stockholm, Göteborg, Malmöområdena. Mm. Och det ska överföras. Och de här ledningarna eller motorvägarna, eller vad man ska säga, som då ska föra över den här elen, de har väl inte heller fungerat helt bra, om man säger så. Nej. Som jag förstår det så ska man ju se över allt det där. Liksom, det har väl varit ett långtgående projekt. Men det här är ju inte hållbart. Det här slår ju för hårt på privatekonomin. Vad tror du, kommer vi se konsumtionsförändringar som följd av det här? För än så länge är det ju bara någon månad. Det kan man stå ut med, men... Nej, men det beror på hur länge det håller i sig förstås. Ja. Alltså, risken är ju att alltså, allt det här hänger ihop på något sätt med det som jag tror att vi ska prata lite mer om idag, som är inflation. Därför att det här är ju ett resultat av den lite bredare energikrisen som vi faktiskt har på flera ställen i världen. Men frågan är hur länge det håller i sig. Det är klart att det blir som mest kritiskt nu under de kalla månaderna, självklart. Men håller det i sig och hushållen börjar känna att men nu är det mycket av liksom mitt plånboksutrymme som måste gå till att värma upp mitt hus och till att tanka min bil. Ja, men det är klart att det skulle kunna leda till att man då håller lite hårdare i plånboken. Vilket skulle kunna, och sen vet vi också att liksom högre drivmedelspriser, det slår ju igenom på andra håll också. Alltså att livsmedel blir dyrare. Så den här energikrisen, det påverkar oss inte bara när vi tankar bilen eller när vi värmer upp våra hem och har lampor tända, utan att liksom julbordet kostar lite mer faktiskt. Alltså drivmedelspriser gör att lantbrukare måste liksom ta ut ökade kostnader någonstans. Och i slutändan så blir det ju dyrare för oss konsumenter att köpa vissa varor. Så att det, liksom, det slår på flera håll. Och det är klart att det är liksom en farhåga. Skulle det betyda då att vi lägger mindre på annan konsumtion? Ja, då är ju inte det bra heller förstås. Nej. I inflationen, det känns som att jag har hört de senaste 5 åren, så är det alltid någon som har sagt, nu är inflationen väldigt spännande. Och så men står nu det, är det. Exakt, nu är det ganska spännande, va, på riktigt. Ja, precis. Jo, men nu alltså i november här så hade vi ju 3,1% inflation i Sverige. Så att, När jag kollade, det var ju oktobersiffrorna, men de publicerades ju i november. Oktobersiffrorna, förlåt, absolut. Och det var
den högsta siffran sedan 2011 KPI-mässigt. Och tar man fasträntan så var det nog högsta sedan 2008. Så det är klart att det är ju rätt höga inflationsnivåer. Nu är det 3% är ju inte abnormt och det är inte liksom, man behöver inte vara orolig för hyperinflation. I alla fall inte än så länge. Nej. Men det är ändå en anmärkningsvärd ökning. Ja, men det är det. Och där kan man väl vara tydligen då påpeka att ja, men så ser det ut i Sverige. 3,1, precis som du säger. Det är liksom inte en skräcknivåer på något sätt, utan det är lite över målet. Men det som påverkar oss mycket också är ju förstås inflationen i USA. Och där är den ju betydligt högre. Och där är det ju ändå så pass nu att Jerome Powell, centralbankschefen, han har ju gått ut och sagt att nu den här inflationen, den är inte transitory som man har sagt. Den är inte tillfällig på det sättet som man har trott att den är det. Utan den kommer vara mer varaktig. Man har vänt lite grann där skulle jag säga. Det är ganska liksom tydlig vändning från Feds sida i hur man ser på inflationen. Man har liksom sagt det här hela tiden, det är tillfälligt, vi tror att det är tillfälligt, vi är ganska övertygade om att det är tillfälligt. Man har hela tiden liksom vattnat ur det där lite grann, tills nu då, när man till och med har sagt nej, men vi tror faktiskt inte att den här är så himla tillfällig. Och det har ju betydelse för räntenivåer och vilket i sin tur då förstås har betydelse för börsen, för våra bolåneräntor och så vidare. Ja. Ja, men om man liksom kikar lite på den svenska inflationen så var ju oktober, nu har jag för mig att det var rätt mycket sådär kulturella evenemangspriser och sånt som absolut bidrog, men man kan ju räkna ut rätt tydligt att elpriset och även bensinpriset kommer ju påverka november och framåt siffrorna. Ja. Och vi ser ju inte det bara i Sverige utan det övriga Europa, det är USA och så vidare, och den här inflationen kanske kommer att vara här uppe eller vad ska man liksom förvänta sig, kanske att 3%+ är lite nytt normalt kommande år? Ja, men inte nytt normalt, men en tid till kan vi nog kanske få räkna med det, åtminstone några månader till, men sen är det ju väldigt mycket, så inflationen hänger ju också i sin tur ihop med pandemin lite grann. För på ett sätt så kan man ju se det som att om pandemin, om smittspridningen tar fart igen och nya omikron-varianten får spridning så att det blir så att samhällen måste stänga ner på ett sätt, ja, då skulle det kunna dämpa tillväxten. Å andra sidan, och det här verkar ju faktiskt den amerikanska centralbanken tro mer på, så kan det vara inflationsdrivande om omikron får större spridning. På det sättet att vi får ökade, alltså vi får de här problemen med flaskhalsar och fraktproblem och komponentbrister och alla möjliga sådana effekter som ändå har kommit av pandemin. Det är ju sånt som driver på prisökningar. Ja. Och de kommer att bestå om vi får och då ytterligare skulle det kunna bli mer utdraget. Precis. Ah, just det. Så att få en sån effekt, och som sagt, det är det som i alla fall jag tolkar det som att Federal Reserve tror på, eftersom man fortsätter att hålla kvar vid den här synen då, lite mer hökaktiga synen, trots omikronutbrottet då, så tror jag att det är den effekten man framförallt tar fasta på. Det vill säga att inflationen skulle kunna, ja, det skulle kunna bestå de här stora problemen, vilka i sig är inflationsdrivande. Och blir det så, ja, det är klart att då kommer det här pågå ännu lite längre. Men det där är ju så många faktorer som spelar in, så det är jättesvårt att veta. Ja, det är ju, så är det ju. Och någonstans det man är lite, håller lite extra koll på, det är ju hur vidare räntan nu ska börja stiga. Det har man ju förväntat sig också i 5 år snart att den ska börja göra. Och så gör den ändå inte riktigt det. Och så kommer det nya saker som man får en tro att den ska stiga, men vi har ännu inte riktigt sett liksom kraften i att den stiger. Nej, precis. Och det beror på vilken ränta man pratar om. Nu satte ju Riksbanken för första gången då liksom en slutpunkt för när nollräntan, när den tiden är över, alltså slutet av 2024. Men samtidigt så är det mycket som kan hända innan dess. Men vad gäller de amerikanska långräntorna så har ju de börjat falla tillbaka lite grann. Ja. På grund av omikronspridningen, antar jag. Det är det jag tolkar också som. Ja, så att det är väldigt alltså att man tänker, jag tror att marknaden tänker att nytt virus, nya stimulanser. Nice. Precis, och så har vi ju sett det faktiskt under de här åren. Att vi har ju lärt oss att tolka sånt som borde vara negativt egentligen skulle kunna tolkas positivt för börsen. Så har vi lärt oss att tänka i det här. Ja. Och
Det är möjligt att det fortsätter, men det verkar inte så på Jerome Powell, utan det verkar ganska tydligt att nu har man vänt här. Och jag vet inte om det finns någon som spekulerar kring om det skulle kunna bero på att han har ju faktiskt fått förnyat förtroende till en ny, jag vet inte om man kallar det för mandatperiod när det gäller centralbankschefer. Men kan det vara så att han vågar vara lite tydligare i den här frågan nu? Vem vet? Ja, det är sant. För det var ju många ganska förvånade över att han skulle få nytt mandat nu när Biden, för det är Biden som tillsätter honom eller avsätter honom. Men det än en gång den här problematiken med att centralbankerna har målat in sig ett hörn. Alla sitter och lyssnar på vad de säger, så de måste säga en sak. Men sen så har de ju agerat någonting annat. Och räntekurvan, prognosen har hela tiden pekat uppåt som den där igelkotten. Men i praktiken klassiska igelkotten, ja. Precis. Den som lever får se hur det blir nu. Det känns ju extra svårt därför att ingen av oss är ju någon expertepidemiolog. Och det verkar som otroligt mycket som hänger på det. Jag skulle säga att kanske allra mest så hänger utvecklingen här nu vad gäller inflationen och tillväxt och räntor. Det hänger på centralbankerna. Å andra sidan så vad de gör påverkas ju förstås av pandemin. Och där är det ju väldigt svårt att säga. Vad är det som händer nu? Hur smittsam är omikron? Hur verkar vaccinen? Hur mycket måste stängas ner? Eller har samhällena vant sig vid att leva med det här på ett sätt som vi inte kunde göra våren 2020? Så det är mycket som hänger i luften på något sätt just nu. Ja, det är det ju. Och man får väl ändå någonstans så här, kom ihåg att vi har 18 månader av boost efter coronan. Allt som var digitalt har gynnats och saker har liksom, det har gjorts extra kraftansträngningar. Det kan inte fortsätta. Så att vi får väl lite lugnare i ekonomin av den anledningen. Precis, centralbankerna har inte samma vapen heller. Nej. Det är ju så. Eftersom man är nere på väldigt, väldigt låga nivåer. Så att det går inte att göra dem där otroligt. Man minns då vad Fed gjorde våren 2020. Så liksom man verkligen chocksänkte ju räntan. Det går ju inte att göra på samma sätt nu. Men det är inte det man vill heller. Så. Nej, det är det ju inte. Sen är det ju alltid det här stödköpa i marknaden. Och de skulle kunna kliva ännu längre ut och köpa mer aktier. Och göra liksom Japan-style av det. Där man äger ännu mer aktier. Det finns det ju typ inte tendenser till just nu, men det känns, man spekulerar ju så fritt här, men säg att det skulle bli en ytterligare våg, om det här är tredje eller fjärde, jag har missräkningen, men om det blir en ytterligare liksom, stimulansvåg, en ytterligare kris och de ska in och stödköpa i marknaden. Då kan det ju vara att man kliver ännu längre ut på riskskalan. Ja, men exakt. Det är det som är nästa steg i så fall. Jämfört med det man tidigare har gjort. Minusränta är man ju inte nere på. Men som sagt, det finns inget som talar för det just nu. Men absolut att man, alltså Fed är ju verkligen, där har man gått före Riksbank, att man har köpt mer företagsobligationer och det har liksom diskuterats köp av aktier också. Så absolut. Det finns väl vissa verktyg kvar. Ja. Men en annan tanke som slår mig ändå är ju att säga att inflationen faktiskt skulle kunna vara positiv i den bemärkelse att vi har stora skulduppbyggnader och att det här kanske inflationen är den här liksom vita riddaren som kommer in och inflaterar bort de där skuldbergen och jämnar ut det lite mer. Då kommer man lite ifrån den här problematiken. Det är alltid då risken att du tappar förtroendet på köpet och det är ju den man vill undvika till vilket pris som helst. Exakt. Alltså det finns, som jag tolkar nu, så är det ändå liksom att det finns en väldigt stor nervositet framförallt kring liksom spridningseffekter, om det här får spridningseffekter kring lönebildningen framförallt. Och det är därför som man är alltid intresserad av liksom payrolls från USA, alltså arbetsmarknadsstatistik. Men nu vill man ju absolut inte se då att lönerna stiger, för då biter sig den här inflationen fast. Ja. Och någonstans så finns det ändå fortfarande en liksom känslighet i marknaden att liksom centralbankerna måste svara med mycket mer kraftiga eller snabba höjningar av räntan för att mota det här. Så det någonstans finns det väl liksom en acceptans kanske för den här, att man, om man går väldigt försiktigt fram och höjer räntan. Ja. Tolkar jag det som i alla fall. Men om man gör det här liksom väldigt snabbt och ja, snabbare än vad marknaden väntar sig. Det är då man kan få ganska negativa effekter då på aktiemarknaden. Det känns som, jag håller verkligen med, att det är den här
marknaden gillar ju att vi har låga och stabila räntor, för att då vet vi vad liksom förutsättningarna är. Det är ju trendskiften som ofta är de jobbiga. Alltså att vi har gått ifrån 30 år med fallande, att man nu skulle börja se inte bara en utan 2, 3, 4 gånger där räntan stiger, kanske bara lite, men att den ändå börjas rätt trendmässigt pendla uppåt. Ja. Det skulle vara en ganska jobbig utmaning för börsen, tror jag, för att man har levt lite på den här, ja, nu är story, narrativet vi lever med, att räntorna blir bara lägre. Ja. Men att den dagen slutar. Ja, men exakt. Och det där är, men det är spännande, och det är därför som alla är ändå nervösa kring hur resonerar centralbanken, och det är därför som centralbanken nog kommer fortsätta att hålla i taktpinnen när det gäller just marknadens humör. För att det där är så viktigt, helt enkelt. Och man kanske kan se lite tendenser. Jag tänkte vi kan kika lite på hur privatsparare agerar och sådär. Om man bara kollar börsen i år, upp 20%+, och det är framförallt drivet av storbolag, värdebolag som har gått ganska bra. Sen har man, ja, men ett index som är ganska bra proxy för riskvilja är ju First North 25, eller First North Index, vilket är väldigt mycket tillväxtbolag. Där är det många som är fortfarande ganska olönsamma. Har under flera år varit en ganska kraftig positiv utveckling. Nu är den, egentligen sedan i våras har den gått ganska svagt i indexet. Och även så många av de här mindre tillväxtbolagen. Så att man kan ju kanske börja se tendenser i marknaden. Nu är det lite för tidigt för att dra slutsatser. Men ändå värt att ha med sig att det är inte en jättehög riskvilja på de här mini-tillväxtbolagen på börsen i alla fall. Nej, jag tycker också man ser det skiftet. Samtidigt så är det väl helt enkelt så att jag menar att storbolagen, eller att liksom storbolagsindex har gått bra. Det har ju mycket med bankerna att göra. Och bankerna är ju en sån sektor som gynnas av högre ränta. Allt annat lika. Men, och har varit kraftigt missgynnad under många år. Så att exakt, och nu har de kommit. Precis, och det är väl ingen som tror att det här är tillväxtraketer precis, utan det är ju bara liksom att ja, men deras intjäningsförmåga ökar med högre ränta. De har börjat, de får dela ut efter eget huvud också igen. Ja. Jag tycker också att man ser en liten tendens kring lite minskad riskvilja, men samtidigt så håller man ju kvar. Ja, när vi säger liksom småbolag och bolag på First North, det är en ganska stort spann mellan vilka bolag det är. Men om man tänker tillväxtbolag generellt så kan man ändå se att det finns, alltså många sparare vill ändå hålla fast vid tillväxtbolag. Vissa av dem i alla fall. Och det är framförallt de som... De är ju rätt köpta. Nu pratar vi kanske om större, men typ Evolution, precis. Embracer, Sinch är väl de aktierna som privatsparare handlar mest just nu. Ja, exakt. Man kan inte se riktigt att privatspararna faktiskt har hakat på det här banktåget, utan man har hellre valt att liksom dippköpa i Embracer som har gått knackigt nästan under hela året. Då. Evolution har ju gått bättre, men i de här väldigt kraftiga fallen nu senaste tiden så har man ju också valt att dippköpa där. Sinch också har man valt att köpa i. Så man har ju, man vill gärna behålla de här, eller köpa mer i de här tillväxtfavoriterna kan man väl säga. Och det kanske inte är fel, men många ser långsiktigt på dem. Det kanske är så nu att vi får ett skifte igen. Alltså hela 2020 har ju, eller 2021 har ju präglats av den här rotationen som vi pratade så mycket om i början av året mot värde, verkstad, bank. Kanske har vi liksom kramat ur det där nu lite grann. Man ser i alla fall att många säljer av just cykliskt nu. Man kanske tycker att det har gått klart nu. Och visst blir det så att det blir nedstängningar igen. Men då kanske det är de här lite mer tillväxtorienterade bolagen som blir intressanta igen. Ja, de har infrastrukturen och har anpassat sig för den typen av miljö. Den mer digitala miljön. Ja, exakt. Men märker vi på privatsparare hur de agerar? Säljer de också klassisk liksom industri och sådana där storbolag? Eller? Ja, i november gjorde de det, kunde man se. Och som sagt, ja, det kan vara ett uttryck av att det har gått ganska bra. Men liksom man kan se att verkstad har tappat fart under hösten. Hösten har ju varit lite sådär upp och ner, men allt som allt då i sidled. Och sen så kommer det lite sådär
osäkra makroutsikter. Det här var redan innan vi hade omikronlarmet. Så kom det en rapporter om att nu börjar det gå knackigt i Kina och i USA. Samtidigt som det är många av de här cykliska bolagen som ändå tampas med högre kostnader. Och då blir det liksom en fråga om vilka av de här bolagen kan enkelt föra över de här ökade kostnaderna på kund. Och allt som allt så är väl en liten ökad osäkerhet då, kanske. Och lite vinstantagning då. Ja, det är ju fortfarande den här komponentbristen som man har pratat om genom året, den råder ju fortfarande, och framförallt är det ju stora störningar vad gäller globala logistikkedjor. Man ska inte underskatta vilka konsekvenser det får att hela containerfraktsystemet är i princip satt ur spel. Du har innan pandemin så var ju containrar fanns ju överflöd. Man byggde bostäder och kontorslokaler av liksom containrar. Nu det är ju nästan en bristvara. Jag förstår det också som att under pandemin och alla lockdowns så liksom fanns containrar, de var liksom på fel ställen. Ja. Det blev liksom en obalans i det där. Och det är klart att det har konsekvenser för fraktpriser, inte minst. Så är det ju. Och att du har de stora rederibolagen, de är inte så många. De är rätt stora och det kräver rätt mycket kapitalinvesteringar för att driva det. Mm. Så de sitter på oligopolställningar delvis. Och nu när vi har extremt höga containerfraktpriser, det ligger inte så mycket incitament i dem att försöka effektivisera det mer. Nej. Utan de har märkt att vi har fortsatt ganska hög beläggning. Mm. De som inte kommer med på våra numera då nominellt färre container, de får ta flygfrakterna. Mm. Och där har priserna istället gått upp kraftigt också. Yes. Och sen har oljepriset som stiger och så påverkar det flygbränslet och vilket i sin tur då gör att flygfrakten går upp ännu mer. Ja. Det är nästan lite av en perfect storm. Och jag tänkte precis säga det, det är det som dyker upp. En perfect storm är det verkligen i negativ bemärkelse då. Tyvärr är det ju det. Och ofta märker man ju just när det börjar gå lite knackligt att då faller ytterligare några sådana här saker som kanske inte stått så stabilt men ändå bara har lyckats stå upp. Och sen har vi ytterligare den här elektrifieringen som pågår, att allting ska elektrifieras och så har vi inte infrastrukturen för el. Nej. Då får man en prischock även på elsidan lokalt. Så att det var ju det vi började vårt samtal med. Att det är väldigt tydligt att det är så. Att vi känner liksom konsekvenserna här och nu. Och det där är ju saker som, det kommer ju inte att lösa sig så lätt. Det kunde vi läsa också i bolagens kvartalsrapporter för Q3. Det är liksom, man ser att det här kommer fortsätta. Och som vi var inne på lite tidigare så kan det ju vara så att omikron, spridningen av den, eller den ökade smittspridningen generellt, inte gör saken bättre, helt enkelt. Nej. Vi får se. Dessutom en annat intressant tema är ju utdelningsaktier. De har ju inte haft särskilt hög popularitet sen pandemin. Det var ju de klassiska utdelningsbolagen som gick ganska dåligt. Delvis större fastighetsbolag eller större industri som därmed inte gynnades. Ja. Nu har vi sett lite återhämtning i de där aktierna, men det känns inte som att det har pratat så mycket utdelningstema bland investerare än så länge. Nej, inte alls. Nej, det tycker jag inte att man ser än. Jag tror att det var någon månad man kunde se lite sådär att man började titta på. Man började köpa liksom Volvo lite mer och så. Men det kan ju andra orsaker också än att just ta del av Volvos utdelning. Volvo är ju liksom lite grann en utdelningsaktie numera. Det kan ju vara så att det blir ett tema lite längre fram faktiskt. Det här med utdelningsaktier. Just om det är så att inflationen håller i sig. Ja, det är klart att utdelningar kan kompensera lite grann för det. Om man tittar på banker så det har vi varit inne på. Deras intjäningsförmåga ökar om räntorna stiger också. Så det skulle kunna göra liksom banksektorn lite mer intressant, kanske, bland privatsparare. Inget vi har sett än, men skulle kunna vara så. Jag menar, de har ju haft begränsningen av att man inte får ens dela ut. Och så är de fortsatt jättelönsamma. Och sen har vi de här då korten som spelar helt i deras fördel. Ja, exakt. Det borde ju allt annat lika kunna ge en liten extra utdelningsskjuts. Ja, men så är det absolut.
Ja, du har ju alltid gillat utdelningsaktier. Du har väl inte slutat göra det? Nej, men så är det ju. Och det är klart att det var ju tufft för utdelningsinvesterare under fjolåret. Mm. När man då såg att bolagen var tvungna att dra tillbaka dem. Och det är väl det som har liksom hållit i och skrämt. Att man har haft den här idén av att utdelningar, vissa bolag har behållit dem i 20-30 år och sen aldrig rört dem. Mm. Men man har gått igenom finanskrisen, men man har aldrig upplevt en pandemi där vi har liksom osäkerhet på den nivån som vi hade. Nej. Och att man, om man nu satt på fysiska kontorsnät eller butiksnät med mera, inte visste liksom vad får det här för långsiktiga konsekvenser. Så likviditeten är A och O. Mm. Allt vad hette liksom utdelningar fick ju dras in. Så kanske att det har blivit lite översålt. Eller att man har liksom glömt bort det där temat och det kan komma en liten revival. Mm. Ja, men jag upplever så att det har varit ett tema som man har glömt bort. Det har ju varit fullt fokus, om man nu får vara väldigt generell, på liksom tillväxtstrategi istället. För det har lönat sig bättre. Men sen ska vi komma ihåg att det finns ju de bolag som har kunnat dela ut utan problem under pandemin. Typ bankerna igen då. Sen var ju det också säkerhet. Jag menar, de var ju tvungna att göra stora kreditreserveringar då i händelse av kreditförluster. Nu blev det ju inga sådana heller. Men absolut, det är en stor osäkerhet. Och frågan är om vi skulle kunna få en sån stor osäkerhet igen. Det är det som är, vi inte vet riktigt. Ja, och det är väl den som är det som ligger i den negativa kolumnen för utdelningsaktier. Att det är ju, man får komma ihåg att det är ju inte värdeskapande i stunden. Det är ju bara pengar som lämnar firman eller bolaget till aktieägarna. Ja. Utan det är ju vad man sen gör med den där utdelningen som är avgörande. Exakt. Kanske att det nu triggar igång mer återköp. För jag tror att många bolag har varit ganska lönsamma över de här senaste 18 månaderna. Mm. Mm. Och då kan vi säga att återköp är ju ett sätt då. Ett annat sätt kan man väl säga att ge utdelning. Varje aktie blir mer värd. Aktuellt nu i samband med Evolutions besked om att påbörja återköp, inte minst. Ja, och det har inte varit så mycket fokus på återköp i Sverige. Återköp är jättevanligt i USA. Där är det ofta vinst. Jag har sett vissa studier som är vinsttilldelningen till aktieägare är ungefär 50-50 mellan utdelning och återköp. Mm. Alltså hur mycket pengar som distribueras till aktieägarna. I Sverige så tror jag, nu vet jag inte siffran på raka, men jag skulle gissa att det är 80-20 någonstans närmare de förhållanden. Att det är väldigt mycket mer vanligt utdelning. Precis. Återköp är relativt nytt. Den här skattefördelen kanske som återköp ger, den är mer kännbar kanske i andra länder, skulle kunna vara. Ja, delvis är det väl det, men sen också bara lite historia. Sverige tillät det först år 2000, så att det är en relativt nytt, nu är ju det är 21 år sedan, men det är ändå i börsmått mätt ganska nytt. Och sen, det kanske bara inte finns den traditionen. Det har varit utdelning och det har varit stiftelser som behöver få den där utdelningen för att finansiera forskning med mera. Ja. Som har krävt den liksom fysiska kapitaldistributionen. Mm. Vilket har nog bara satt lite, det här är praxis i näringslivet. Mm. Ja, men exakt, och det finns någon prestige i också att man vill fortsätta det där från bolagens sida också, att man vill höja, helst höja, men absolut inte liksom ändra på den här utdelningsnivån heller. Ja. Så det gör man inte gärna. Nej, men det kanske skulle kunna vara nästa trend. Ja, men flera bolag med återköp istället. Om jag skulle få önska så skulle jag faktiskt hoppas det, för att det är ett ypperligt sätt att just distribuera vinsten. Mm. För det är många aktieägare som, ja, men så, många privatsparare som givetvis gillar idén av utdelning och jag får ett kassaflöde och jag kanske kan leva på det där. Men i praktiken gör man ofta inte det, utan du tar och återinvesterar det, köper nya aktier. Då är det nästan bättre om bolaget som har ännu mer koll på just sin egen verksamhet kan avgöra när är våran aktie billig, när den är dyr. Ja, men exakt. Köpa tillbaka den under billiga perioder. Mm. Köpa tillbaka, göra varje aktie mer värd, skapa ett köptryck i aktien då, så man ligger och köper. Så att, det kanske är någonting som fler bolag borde se som en möjlighet. Förmodligen. Mm. Sen har det även pratat, det är ju bara möjligt för Stockholmsbörsens bolag. Så det är ju inte möjligt tyvärr för de här mindre. Nu är ju inte det så vanligt med utdelning på typ Spotlight eller First North heller. Men det skulle kunna vara ett alternativ. Det har pratats om att man skulle se över det där. Eventuellt möjliggöra återköp även för mindre bolag. Mm. Tror jag inte att det är det som ligger högst upp på politikernas agenda. Nej. Tyvärr. Nej.
Utdelningar tenderar att inte ligga högst upp på våra politikers agenda. Attans. Om det inte är att restriktioner vad gäller utdelningar. Då är de väldigt då är det högst upp. Precis. Apropå det så kan vi kanske nämna, ska vi säga någonting kanske om att vi faktiskt har en ny regering. Där vi ändå kan vara lämpligt. Ja. Det är ändå så här, om vi bara börjar innan vi ska kommentera vad det innebär så här, men vi har ett valår nästa år. Orkar svenskarna det, eller är man redan trött på liksom politiken och så här, oklarheterna kring det? Jag tror jättemånga är jättetrötta på allt det här som inte handlar om sakpolitik, utan vem som samarbetar med vem, och att diskussioner, det är förhandlingar, men det får inte kallas förhandlingar för de har förbjudit att prata med den och den. Alltså det är väldigt liksom mycket som jag tror absolut att det finns en trötthet hos väldigt många. Därför att det är klart att sakpolitik är en sak. Man vill liksom att det tas bra beslut för Sverige, för svensk ekonomi, svensk välfärd och så vidare. Men det här att det är, ja, för att citera Stefan Löfven, käbbel. Ja. Det var rätt mycket käbbel. Det är många är trötta på faktiskt. Och kan jag själv känna lite grann också. Men där kan man väl säga då, när vi ändå pratade om utdelningar, att det har ju funnits en liten liksom, ja, hur ska man säga, ett språkbruk kanske, eller en diskurs eller så hos den tidigare regeringen åtminstone, om att utdelningar, vad det är för någonting. Och jag tycker man liksom har kunnat liksom läsa lite grann mellan raderna att det har till och med blandats ihop utdelningar och bonusar till ledningspersoner. Alltså det har talats ganska negativt, eller väldigt negativt, om utdelningar. Som att man inte riktigt förstår utdelningarnas roll i samhällsekonomin, tyvärr. Ja, jag får ju i alla fall känslan, och det är ju bara mitt sätt hur jag ser på det, men att precis, man är emot att det är giriga kapitalister som ska få en vinst. Ja. Det är den retoriken man vill föra. Det är den retoriken, ja, precis. Snarare än att sådär, pengar är ju egentligen bara ett verktyg. Pengar ska bara cirkulera, det är då de gör mest nytta. Och det gynnar arbetare, det gynnar kapitalister, det gynnar samhällsekonomin i stort. När pengar det finns cirkulerar. Viktiga, stora stiftelser som utdelningar går till, som finansierar viktig forskning. Alltså bara det argumentet, alltså de där nyanserna, det försvinner ju tyvärr helt i den retorik som har förts. Så att jag hoppas att, och nu ligger väl liksom inga utdelningsrestriktioner i korten här. Vi vet ju ingenting om vad som händer med omikron och smittspridning och så vidare. Men jag hoppas att vi inte får se den typen av retorik igen. För det är ju väldigt, det blir skadligt tycker jag. När man pratar om någonting som är viktigt för samhällsekonomin, för pensionssparare, för privatsparare, för stiftelser på det sättet. Och jag hoppas att den nya regeringen då, vi har ju en ny finansmarknadsminister som heter Max Elger. Vi hoppas väl att han har en spararvänlig agenda. Just det. Och ska vi säga lite då, för det är ju en ny regering på plats. Vi är äntligen Sveriges första kvinnliga statsminister. Men nu har vi en regering bara i 8 månader fram till så att det är ett nytt val. Så vad ska man tro liksom? Det är inte några jättestora förändringar som bör ligga i korten, eller? Nej, det är det ju inte. Utan nu är det ju snarare positionering inför valhösten här. Inte jättestora förändringar, utan det som kanske intresserar lyssnarna av den här podden kan ju vara kanske eventuella förändringar på ISK, som vi ju vet att Socialdemokraterna har diskuterat internt. Ja. Det är ju ingenting som kommer komma inom valet, utan där gick ju inte partistyrelsen med på, eller vill i alla fall inte gå vidare med ett konkret förslag på tak på ISK nu. Nu, men tror du att det kan vara en valfråga kanske för att positionera sig mer vänsterut? Nej, det är det jag tror att det inte blir. Jag tror inte att det blir en valfråga. Jag tror att man... det är så pass brett man får stänga det. Man mötte för stora protester. Alltså det är ett för impopulärt förslag. Så jag tror inte att det blir en valfråga. Utan i så fall är det någonting, om man nu skulle vinna, så skulle det eventuellt kanske då vara någonting som man kanske återkommer till. Så att jag tror att ISK är fredat, åtminstone nästa år. Fantastiskt. Yes. Och på riktigt så tror jag verkligen att det beror på att det verkligen blev så stora protester och så stor ilska.
Och det har vi dig att tacka för, Frida. Ja, inte bara jag, utan det stora engagemanget förstås bland sparare som verkligen skrev på. Vi startade ju ett upprop, Rör inte vårt sparande, som samlade 40 000 underskrifter på bara en vecka. Och det visar ju liksom att det här väckte ilska bland, tror jag säkert, Socialdemokraternas egna väljare också. Så att jag tror inte att det här är någonting som vi kommer att se. Det kommer inte bli valfråga, utan i så fall någonting man återkommer till. Men då ska man också ha liksom parlamentariskt stöd från andra partier. Och då är det ju Vänsterpartiet som också tycker det här. Men sen vet jag inte hur lätt man har att hitta stöd någon annanstans. Kan det så? Nej, men den insatsen du gjorde för att samla engagemanget, den har ju uppenbarligen gett en effekt, och det är vi ju otroligt tacksamma för. En annan stor insats du har varit med och drivit är ju pensionsfrågan också. Vad händer där? För där har vi ju sett att det nu är billigare att flytta pensioner, men vi har fortfarande begränsningar tillbaka till 2027. Och sen har det ju tisslats om att man ska se över det där och fixa även tidigare pensioner, men stannar sånt upp nu, eller vad tror vi? Nej, det tror jag inte, utan det tror jag är ett arbete som fortgår. Det är inte heller någon hur ska man säga, partipolitisk stridsfråga, det här om att utvidga flytträtten som det ju handlar om. Det vill säga, vi har en lagstadgad flytträtt från pensioner som är tecknade efter 2007, kan man säga. Och så vill man ju ge den här lagstadgade flytträtten då även för de som är tecknade före det. Men det är liksom inte en partipolitisk stridsfråga, så det arbetet tror jag kommer att fortsätta. Och nu har ju det föreslagits då, en utvidgad flytträtt. Och det finns ju de spelare som skulle förlora på det, de är emot det. Det var ju ingen högmotsare, kanske. Men det finns liksom en Finansinspektionen har kommit med en rapport som liksom är väldigt visa på att konsekvenserna skulle bli stora för de här bolagen som skulle förlora på det. Men för alla andra så innebär det liksom ett ökat konsumentskydd egentligen. Så att det finns liksom ett stöd. Jag tror att det kommer att hända, och jag hoppas det. Och i så fall så kommer det ju under nästa år, tror jag, förslaget ligger på nu. Wow. Så det är liksom en lagrådsremiss som har blivit. Det har varit på remissrunda och sådär. Så att det är på rull, tror jag. Det vore ju väldigt trevligt. Jag för mig att det är liksom så här våren man brukar komma ut med uppdateringar kring sånt. Eller har vi någon känsla för? Jag är ingen expert på hur de där politiska remisserna. Jag tror att det finns ett datum fastslaget när man tänker sig. Det är inte årsskiftet, utan någon gång under nästa år. Jag har faktiskt inte i huvudet just nu. Okay. Men det är ju liksom alltid sådana där politiska processer som ska... det ska godkännas av lagrådet, och det ska bli ett formellt förslag från regeringen som riksdagen ska ta ställning till och så vidare. Ja, just det. Ja, man kan vara som lyssnare bombsäker på att vi kommer att hålla er uppdaterade i frågan. Och absolut. Vi kommer att kämpa för att det ska bli ännu enklare. Yes. Både enklare att flytta och billigare att flytta, och ge mer spararmöjligheter. Ja. Det är det vi brinner för. Det är det vi brinner för, så är det. Men du, det är en minst sagt intressant börsår vi har framför oss. Det är både val, det är både inflation som ligger och spökar. Vi får se vad som händer med den nya covid-utvecklingen. Om det leder till ytterligare stimulanser, eller om vi har tagit oss igenom det här en gång för alla. Mm. Ja, det blir spännande. Det blir spännande att se. Och så fort man försöker sig på att gissa, så liksom så framstår man som att man försöker vara någon virusexpert, och det är man inte. Så att, det är vanskligt det där med att gissa. Utan man får följa rapporteringen från typ WHO och sådär. Det får man göra. Och ta sina vacciner när de kommer. Och ja. Sen kan man ju ändå ha med sig att inflationen kommer att påverka både reella ekonomi, men även börsen. På vilket sätt än så länge är väl det som är oklart. Men att den är högre och att den håller på att stiga, det kan vi konstatera. Och absolut. Det är nog bra att ha ett extra öga på framöver. Det tror jag med. Frida, alltid fantastiskt roligt att podda med dig. Även om vi inte kunde ses fysiskt. Men... du får ha det så bra, så hörs och ses vi framöver. Det gör vi. Ha det bra. Och till er lyssnare, tack som alltid att ni hänger med oss. Och vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao!